Då ska vi då gå igenom gearen här som de använde under tiden som vi spelade in detta. Här är en förstärkare som är en Marshall Offset Custom Shop byggd för hand i England. Finns x antal exemplar i världen över. Och den spelas via en Gibson Les Paul Custom Shop som är också handbyggd från Amerika däremot. Hand i handske och det klassiska 60-70-tals rockljudet kan man säga. Nästa steg här är en av mina favoriter i butiken. Det är en liten utställningsgrej. Det är en original Kalamazoo Gibson från 1931. Handbyggd också på den tiden som låter helt fantastiskt. Jag ska inte spela den nu. Men den låter också väldigt bra. Nästa steg här är en J35 Gibson som är en modern version av en gammal klassiker och en arbetshäst. Vintage Gibson, precis som det ska vara. Enkelt, låter bara bäst. Klart! Den där gitarren är ganska intressant att de valde, för det är en lågbudgetprisgitarr som låter helt fantastiskt. Kataluna. Inget liksom handbyggt eller något sånt där, utan det är byggt i Kina, men låter riktigt bra. Och den här historien här, Music Box. Folk har ju sett Austin Powers-filmerna. Och det är därifrån den gitarren kommer från. De säljs inte utanför USA, men jag lärde känna Matt Aachen som ritade de här gitarrerna. Och han ville att jag ska ha dem i min butik, så då får jag vara exklusiv utanför USA. Och det är jävligt coolt. Och den spelas genom en typ Tweed Fender-stärkare. Tweed Tone. Som låter också grymt häftigt kombinerat. That's the setup for today. Hope you enjoyed it. Woo!